Hej Sanna, välkommen till en video på kanalen. Hoppas ni mår fett fucking bra. Sanna mår riktigt jävla bra. Det är fredag, jag sitter på en parkbänk. Och nej, jag är inte hemlös, jag är ingen alkoholist. Men jag sitter här ändå och jag mår, sitter i skolan precis. Ja men det är fredag eftermiddag, precis som jag sa. Och nu kommer en bil, taxi, tjena. Nej, fan. Det står att det är ett litet event idag, vilket är sjukt nice. Jag vet inte riktigt hur mycket jag kan säga just nu. Hur ska man förklara det här? Det är jävligt nice. Det är jävligt nice, vet du varför? Det finns allt vi vill ha liksom. Det finns burgare där till en början. Det finns hamburgare där, vilket är sjukt nice. Jag har inte käkat en burgare nu på så här två dagar. Så min kagge, ja, den skriker lite efter en burgare mos, om man säger så liksom. Och sen viskade även en fågel i mitt högra öra. Ja, det är högra, inte det vänster, ni hörde rätt. Att det är en CSGO-turnering 101, alltså one versus one. One versus one, hörde du? Ja. NVN CSGO-turnering. Och vinnaren går hem med 10 lax rätt i den här fickan. Eller högra. Eftersom att fågeln viskar i högra ögat så högra ögat. Ja, så är det höger ficka. Ja. Men jag lurar där, då måste jag byta ficka. Byt ficka. Ja, okej, sådär. Samuel, han har varit borta från gamet ett bra tag. Men vet du vad, han kammar hem vinsten ändå som aldrig förr. Vet du hur lätt det är för mig? CSGO, det ligger i mitt hjärta. I mitt fucking Subaya hjärta, förstår ni? Hjärtslag, Ubuntu och allt jävla möjligt. Men! Jag har en backup ifall det skulle gå hem hela vägen. Där är Kasper, greven, vad han än vill kalla han. Snyggt. That's some real gym. Hey, you want some bling bling on your wrist, man? You want some bling bling? Jaman. Jamaica. Greven, vad föredrar du? Ja, men kast greven. Spelar ingen roll. En grieve. Och jag tog med mig lite backup här. Det är SC rockarmen så att säga. Exakt. Så skulle vi få en vinst ner 10 lax. Ja, jag men jag känner väl det någonstans också. Sen har vi Daniel bakom kameran, men du. Jag har CS, jag har kört CS och jag har 28 timmar i CS, så fuck mig. Ja, ja. Exakt. Fuck dig Daniel, du ska inte... Alltså jag drar hem då, eller jag käkar en burgare så drar jag hem. Sen ja, ska jag gör det. Ja. För du är inte välkommen att spela CS i alla fall. Nej, ja. Jag vet. Jag är dock jävligt bra på... Kan du bara gå? Men jag kan The Sims. Gå! Daniel, ta vojen och gå. Ja, ta vojen och dra nu, helt ärligt. Ja, lägg ner den jävla grejen i din ficka. Kicka. Jag har jättemånga timmar på The Sims. Ja, men dra nu. Alltså det är inte ens kul då. Jag menar om du försöker såhär skoja bort liksom. Har du bra grabbar? Hehe, batteriet dog. Ha. Eventet vi ska på är en liten lanseringsfest, kan man kunna säga, av nya hemsidan av Lemon Dog som de har skapat, vilket är sjukt nice. Jag kommer snacka lite mer om det senare, det kommer komma videos om det också. Alltså den sidan är riktigt grym. Ja, det kommer bli fett som fan. Lemon Dog, King Kong, tack som fan för det här. Nu drar vi dit, vinner lite, ses förhoppningsvis, käkar lite burgare, ha en nice kväll, ha en nice fredag. Vad händer? Jag vet inte, tjena! Yo. Nu drar vi in, tjena. Tjena. Värme. Åh, burgare. Process. Ja, fast jag... Det är massa lukten, det är såhär... Fast Frasses är nice, helt ärligt. Kungen. Så. Fan, det är TB alltså. Ja, det är fan... Det är fett TB. Jag håller på att signa upp oss här för en CSGO-turnering. En vän, Daniel. Ja. Kör! Nej, jag ska bara. Ska jag köra? Okej, gör det bara för skoj. Jag kan möta dig så får jag en lättning. Men jag möter samma. Kasper, signat. Jag har signat, klart. Också signat. Du knifar man nu igen. Va? Du vet säkert det som man gör, eller hur? Hur gör man då? Vadå, du är ingen kniv? Vet du om man kniv? Han bara såhär generellt. Hur spelet fungerar. Hur knivar man då? Hur knivar man? Det är väl den här andra... den här mitten. Skålen. Nej, men jag orkar. Nej, jag går hem härifrån. Jag går här. Höger. Nej, det är inte höger. Ja just det, jag måste dra till kniven så är det bara skitkaffen. Du tog bara... Jag kan se. Sign upp idag, du klarar. Vad gör du? Sätter trender. Är det DJ-skola? Shortass DJs CS-skola. Spring, skjut, aimbot. Oh my god. Alltså jag förstår om du ger mig sparken. Jag blir bara förbannad. Jag tror inte ni fattar det, men Daniel har tappat sin kamera i golvet nu två gånger sedan vi kom in hit. Daniel är den mest klumpiga, den mest förvirrigaste snubben jag känner. Nej du, hans kamera är paj. Din kamera är paj. Nej! Den är paj. Nej, jag har ingen minneskort, det var det jag menar. Åh, det var ett jockeyboy prank. Bam, boom, bam, bam! Det börjar bli dags att köra snart. Arnold! Jag möter dig, eller hur? Ja, bror. Ja. Och du ville säga att jag skulle gå ur bracketen, eller hur? Alltså, jag kommer bara vinna, så... Ge mig bara... Okej, varför ska jag lämna då, säger du då? För jag pallar inte möta dig bara. Nej, det orkar inte, okej. Men jag kommer pippa dig ändå, så här. Ja, vi får se. Ja. Jag möter Arnold, det kommer bli jävligt fett. Så här har vi då bracketen, nu vill du se. Här har vi den. Det roligaste är att Daniel möter isen om man vinner. Ta de här två, bara står och käkar burgare, ni bara mår. Jag har inte ett skit. Skys. Jag donar den. Gör det.
Nu mår jag. En burgare. Det är min andra burgare. Och mozzarella stick. Och vi har lite chili cheese där om... Det är som nugget, men... Det är chili cheese och mozzarella stick. Anis, gör så jag får copyright på den här videon nu. Så Anis! Fan. Jävla tjurda alltså. All right, Olof, nu är det dags. En vän mot honom. Let's go. Det tog en jävla massa tid. Efter mycket om och men är vi inne. Har du några snabba ord om matchen? Helt ok. Kan han svara, eller? Var är du? Bra spelat, bra spelat. Vad sa du? Såg du att vi spelade, eller? Ja, jävlar, den var sjuk. Han fick mig med uspen alltså. Ja. Men man är då en konung, man är en vinnare, så... Vi har en vinnare här. Ja. Ja, vad händer nu? Det möter jag. Ja. Ja, ja, säger han. Nej, men Refki, vann mot Refki? Ja! Jag trodde inte det. Men vad, ej, vad... Yo, Cisco, might need your help with this one. You're the perfect girl and I got that perfect buzz. Do you wanna rap with us? Yo, hur gick det, Samuel? Andra matchen gick inte sett. Eller jo, det gick fan bra till en början. Jag höll på att vinna där. Jag hade 9-8 hade jag. Ja, man, det är först inte 10 helt enkelt. Sen var det 9-9, sen var det overtime helt enkelt. Och det var overtime typ 3 gånger. Så jag torskade med typ så här 18-16 eller vad det blir. 19-16, jag vet inte. Jag torskade i alla fall och åkte ut. Men skitsamma, det var ändå fett kul. Fett jävla bra event. Tack till Lemon Dogs för det här. Riktigt kul. Tack Pani, King Kong du. Nu drar vi vidare och har jävligt kul. Men kan någon följa med på det? Vi kommer off cam, så kommer vi spinna the wheel om ni får följa med eller inte. Exakt. Back on the motherfucking track with folk. Det är en ny dag, det är nya möjligheter. Det är lördag. Jag höll på att säga att det var söndag, men det är faktiskt inte. Så jag kan sova ut imorgon också. Vi är sjukt nice. Jag går till folk, välkomna till en ny dag. Vi har Cornelius bakom kameran där. Tjena, hej, läget. Nice. Tja. Och så har vi... Tjena! Tjena! Igår var en rolig kväll, men tyvärr kunde jag ta med mig kameran vart vi än gick där. Så tyvärr fick jag lämna den åt sidan. Men det hände inte jättemycket. Jo, det hände feta grejer faktiskt. Om ni har med på Snap Story och Insta Story såg ni lite av det roliga helt enkelt. Ja, vad ska jag säga? Idag är det gym. Eller? Ja, och han är inte samtidigt på Snapchat, så andra. Ja, nej, det gör jag faktiskt inte. Jaha. Samuel STRO. Just det, så kan det vara. Idag ska vi gymma, vi står här vid Stadshuvudplan, vi ska in där, köta lite bickor och trickor. Nej, det ska vi inte alls göra, jag har träningsverk i hela kroppen. Jag har kört 2 pass den här veckan, och jag körde bröstmage första, så körde jag rygg det andra. Och när jag körde rygg, jag fick träningsverk i alltså bicep, tricep, traps, hela ryggen, ländrygg, alltså allt. Jag bara, om jag kör ben nu, då har jag träningsverk i varenda jävla grej i kroppen. Och jag pallar inte det. Så jag tog 2 vilodagar. Och nu har det släppt lite i tuttarna och kaggen och sådär. Så nu ska vi in. Jag ska köta lite axlar då, tänkte jag. Lite shoulders and kagge liksom. Vad står på schemat för dig? Ja, men det är axlar, triceps och mage. Typ. Ja, Karo då? Alltså, det blir nog kanske axlar för mig också. Ja, det blir typ det, armar. Jag har på schemat i alla fall, så ja, men det, ja, vi det. Det kan bli riktigt under, så då blir det en liten gymvlogg, damer och herrar. Det kommer skit nice. Och sen så viskade någon fågel, igår var mitt högra öra, idag är det vänstra, att det blir lite burgare sen, efter gymmet, okay. Som liksom, för att bygga upp en liten figur. Vart då? Vart då någonstans? Nej, men... BAP, finns ett nytt hamburgställe. Riktigt goda början, har vi hört, vi har inte testat. Men man måste ju träna för att förtjäna början. Så nu rullar vi intervjumet och kör vi. Yo, Cisco, might need your help with this one. You're the perfect girl and I got that perfect buzz. Do you wanna rap with us? Ja, men det är bra. Det är, jag tänkte så här, när man ser inte körde axlar, alltså bara axlar. Ja du. Ingen vet. Många undrar. My way to LA, she wanted me up. Cause everything get better when I see her. They telling me that I got the jungle fever. Look over my shoulder and she right there. When I ain't chillin' with you, girl, I be in the air. On grind mode, get it the only way that I know. While my head sit high and my eyes low, I
I'm gone, you calling me up. Mind focused on paper, so you balling me up. I'm just trying to get to Vegas, ride Ferraris and trucks. Putting in the hard work, disregarding the luck. Gotta respect that, everybody know that I'm the next cat. Came through, crushed it here, did you expect that? I ain't think so, I saw you and I just said, whoa, whoa. You're the perfect girl and I got that perfect buzz. Knew you wanna ride with us. Said why, I said why not? You got too much love, turn it up when you hear this song. And all my people gon' sing along like, do you wanna rap with us? Do you wanna rap with us? Can you see me in the magazine? Damn, that's crazy. So now it's phone numbers and mad pictures of ladies. Even they friends try and date me, but they be all up in the race to get with something they can't. See, I'm cool, I never really try to be star. And I ain't on the same shit like a lot of you are. We gon' roll through, hop in the car. Yeah, I got what you need, I pull that green stuff out of the jar. And we off, lights, camera, action. Cause I'm bad, real bad, Michael Jackson. L.A., Manhattan, anywhere's good on my atlas. If it's a show or a bad bitch. Ja, då försöker vi få pumpen till lite stories liksom. Man kan inte vara stå opumpad i linne liksom. Tänker jag på helt ärligt nu, jag har varit off från träningen helt ungefär 3 månader. Alltså no joke nu, inte ett enda pass. Måste komma tillbaka på banan. Jag tycker ändå helt ärligt, lite figur finns ändå kvar. Ja, men du har ju det i grunden liksom. Exakt. Det finns ju där, den ligger och väntar på att explodera. Tack mamma och pappa för generna, uppskattar som fan, var en fin. Födels present. Okej, okay, jag är tillräckligt pumpad nu för en story. A story of my life. Story of my life, I gave up. Du bara, du ser mindre ut i kameran tyvärr. Jag så här, blir fett ledsen då. Du ska visa mig en dunderlåt, eller? Exakt. Har man bra pumpa den? Ja, särskilt för käkbenen. Jag ska bara komma på vad jag heter på Soundcloud. De här. Där. Jävla skar mig. Ja, förlåt. Nej, det finns fan en låt som heter Alps. Vänta, va? Jag ska bara söka på mig själv, Så vi har 3 låtar som heter Alpstid. Ser bra pumpa bil när du lyssnar på den låten. Ja, jag ser bra pumpa bil. Nu kör vi. Jag kommer köra ett långt jävla sätt nu alltså. Jävla fibrerna. Muskelfibrerna. Hej, idag har vi kommit ut igen. Vi är på gång igen på banan med Minecraft. Har vi muskelfiber här bak idag. Jävla pump. Wow. Wow. Ser en liten smile på ansiktet. Gammal bakpumpar, glad som vanligt. Men också gömmer sig där inne. Samma där. Korra har märkt att han är i primetime tv, så han börjar köra biceps här för att få in lite pump så att det står ut för damerna. Hur känns det? Det känns galet nice. Hur var låten då? Bara... Jo, men det var bra. Det var bra, det är en like. Ja, det men 50 minute mix tror jag. Ja, ja, jo alltså. Det är problemet det där med att låten tar slut efter 3:28. Ja, exakt. 50 minute mix, den är ju där i, ja, härliga 15 fan, minuter. Ja, man kunde inte bara vara en timme mix liksom. Ja. Det här. No shade, no shade. Vad händer? Du kör på riktigt alltså? Ja, jag kör på riktigt. Det här är en biräkning av No Not November. Ja, exakt. Då börjar både åren... Dock måste jag bara ge en riktigt stor shoutout till Linus Galén som kör. Ja, alltså, jävlar. Den där, den är Linus som du ser här. Jävlar. Alltså, vad fan alltså, var du sa innan? Jarman Linus. Alltså, ja, hans bild alltså. Borti Linus. Ja, den var sjuk, den var sjuk. Den var nice, den var nice. Nu har Samuel gått över till lite mage. Försöker få lite... Bränner lite kaggen här. Viktigt att få i kaggen. Får tyvärr inte se den, men kanske kommer snart. I en annan video. Någon gång i vår kanske om jag tur. Riktigt upp med röven där, så ska inte hålla på att hjälpa till där. Sen aldrig ner, liksom kontakt hela tiden. Här har vi också en kille som kontaktar magen. På fast lina ringer han faktiskt. Ska vi som gör det? Ska visa, Kåre kan inte det, kolla nu. Jaha, det är så pass. Kåre. Nu går Samuel över på fasta linan. Kolla. Oj, Elsie glider fram här. Så dra i snörena där lite. Kolla, han kan. Oh. Oj, oj, vindrutetorkan. Växelspakens motsvarighet på magövning. Och så ser ni här. Stabil bål hela tiden. Det är där kontakten glider ut. Det är för jävla fint att se. Det är fantastiskt att se.
Ha? Det är fantastiskt att se. Ja, jag vet. Tack. Sitter i. Och där är vi klara med passet, mina damer och herrar. Vad tycker ni, boys? Var det bra? Men det är jävligt bra. Alltså, okay. Det var lite disco. Men helt ärligt, jag tyckte fan det var bra ändå. Jag fick bra pump och magen nu i slutet gick jag på faktiskt. Ja, men grejen är att axlar är lite disco. Alltså, det ska hända mycket, mycket kontakt. Det är liksom de små muskler som ska röra sig. Alltså får man såhär porrbelysning där inne? Ja. Jävlar vad det ser ut på. Vänta, det är så fan coolt på kläder. Ska jag ställa mig i porrhörnan? Här. Åh jävlar. Ja, nu. Kontakt. Oh shit. My name is Johnny Sins. Welcome to a brand new video. Nu drar vi och bastar. Vad händer? Ska vi basta? Vi ska basta nu. Det är det som är planen. Och sen rulla tillbaka. Ska vi köra en tävling om vem som kan vara i bastun? Ska vi göra det? Vi gör det, jag är lätt på. Du är typ halv... Jag är halv finsk österrik typ såhär. Ja, där. Så du borde fan... Vänta, sa du Österrike? Österrike? Nej. Jo, som dig. Nej. Jag har ju snackat om det här förut. Har vi? Ja. Hej, Bram. Ja, du vet det. Då borde vi klara bastun jävligt länge då. Jävligt easy. Jag tror inte alls att jag har någon chans mot oss om jag ska veta det. Och där var vi ute, mina King Kongs. Nu ska vi då rulla till... Du. Bap! En restaurang vi aldrig ätit på innan, som vi tänkte testa på, som vi sa innan. Ja, precis. Spännande. Väldigt spännande. Kommentar? Kan bli kul, kan bli kul. Eller till gymmet eller maten eller? Jag är jävligt taggad. Kaggen, det var började igår i och för sig, men... för mig med, för mig med. Battle bap. Alltsyga, jag är så jävla sugen alltså. Det finns så mycket bord. Hittar ni det ni vill ha, boys? Jag tror det, alltså jag... Fick jag från Alpsiga att han hade en jävligt speciell burgare. Ja, alltså... Den är lite customized. Ja, för grejen är att det står ju bara enkel och dubbel här. Men så lätt kan det inte vara. För det ser ju även stå trippel. Exakt. Så man vill ha en trippel cheese i twang. Med en bap fries och en Oreo shake. Och då kan man vandra upp och bara gå och lägga sig, skulle jag säga. Det blir en skön matkom efter det. Jaha. Men jag kommer ta det tipset och köpa det också. Ja. Det hjälpte just den här grabben med menyn. Tjena. Tjena. Det är hans första gång. Och han behövde lite tips och tricks. Vad man käkar. Och vad blev det? Det blev en babab för dig. Ja, precis. Jag tror mig, du kommer inte ångra det. Yes. Och sen en milkshake också. King Kong. Vad ska jag ha i frågan? Vad ska du ha? Jag är ju sugen på. Jag vet inte. Vad röstar du på? Alltså jag vet inte. Lubab, tycker jag. Ska jag ta samma som dig? Kör. Jag vet inte, men ja, jag tar fan en babba. Du vill ju ha på pastrami här, snackade du som. Ja, men... just det var ju fan det jag skulle ha. Okej. Okay. Nej, vad fan ska jag göra? Nej, men okej, då kör jag mamma pastrami. Fan, tråkig är nu. Kör pastrami. Ja, jag kör mamma pastrami med söt fries och tryffel, dippen. Och vatten. Ja, vatten på det för att inte vara för... Eller kanske en shake. Ja, en vatten eller en shake. Så, ni hörde. Mamma pastrami, söt fries, tryffel dipp. Och en vatten på det. Ska vi köra en buff-fries? Ja, det ska vi. Vi tar två buff-fries och delar vi det. Och sen en shake på det kanske. Ja. Det är buffé-kväll. Ja, det är buffé-kväll. Let's fucking roll! Jag vill ha en live-reaction för dig. Får börja den? Ja, det är första gången du äter här. Yes. Han tog en Oreo-shake också. Han kör all-in den här även. Han kör dojer och grejer också, så här ser jag. Jävlar! Då kör vi då. Ja, det är en bra tugga. Det är en bra tugga. Grisigt gillar vi. Jävlar. Jävligt nice då. Det var en bra. Ganska såsig. Mm. Ja, det är en like antar jag. Det är en tumme upp. Och nu är det inte. Du tog babab. Ja, det var och där är lebab. Den där har jag tagit mycket upp senaste. Fick jag med mycket där? Var den bra tugga? Nej. Var ingen bra tugga? Jävligt god. Det var jävligt god. Jävligt bra. Alltså ni säger det här, alltså okej, okay, jag hade stängt av komma så här nu. När det är sagt att det var så ändå. Ja, mycket bra så. Ni som inte bor i Stockholm och inte har käkat bap, ni går miste om någonting. Och där säger jag, alltså jag har testat mycket, mycket burgare. Och jag kan säga så här att man känner att de är gjorda med kärlek här. Och ja, snart kanske kommer en vetoburgare här i köket, vem vet. För er som vill se hur all mat såg ut och så, med lite brätte, kvalitet, lite blixt och grejer. Alpstig på Instagram. Så finns det på Sampen vet på Instagram också, med lite bättre kvalitet där. För er som vill ha högsta upplösningen. Och på Cornelius Jonsson. Ingen hörde det. Nu äter vi. Nya bap fries. Alltså vi beställer två alltså. Där igenom. Den här är sjuk. Alltså vad tycker du om den här helt ärligt? Men skitnice. Jag måste göra så här så ni verkligen ser detaljer att... Jag måste göra ner min is också. Så det är alltså... Är det paprika eller är det jalapenos? Det är jalapenos. Jalapenos. Och så är det... Ost. Tack så mycket. Jalapenos, det är smältost. Kolla på det här. Det är pastrami. Det är lök. Röd lök. Och fries.
Och det här, mina vänner, det är gott. Och sen gled de här rackarna in också precis. Och två lite Oreo shakes till hela folket. Mer kakor på Shoutout GVN, de ska ligga där. Ja, exakt. Viktigt, viktigt. Fy fan alltså. Vi sitter på BAP nu säkert typ så här, alltså jag vet inte, typ 2 timmar tror jag. Eller? Mer än 2 timmar. Ja, vi har suttit här mer än 2 timmar. Vi fick lite besök av DJ här. Tjena. Hej, Lina. Tjena. Och vi har suttit här väldigt länge. Jag fick sjukaste matkomman. Alltså, det här var så jävla gott idag. Det var helt sjukt. Men nu är det dags att rulla. Jävlar, ett trevligt besök var det här. Och lite King Kong också. Alltså nu är det så här. De här, alla de här nyllorna, ni ska... Nej, och jag måste sova. Nej, de ska då festa. Samuel här är lite duktig pojke som ska hem och redigera den här vloggen ni kollar på just nu. Här är anledningen till varför videon kommer upp nu på söndag morgon. Det ska vi ha. Ha det bra. Rar. Jag slog emot där också. Alla bara mobbar mig alltså. Kolla, jag får åka tunnelbana och bussgrej. Samuel, jag älskar dig. Jag hatar dig alltså, helt ärligt. Du kan säga vad du vill alltså. Ring klockan! Prenumerera! Prenumerera på kanalen! Hallå, subba för i helvete! Wow, subba! Hej då, löp nu! Vad ska du med sen? Alpstig på Instagram! It's the one, they love you! Here, hey, would you please? Fuck me, dear! Globby is what they fucking call me! All the bitches screaming, Globby! I should come here to Wasabi! Aye, aye, aye!